Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Dieselotter och Sjömansmöss, denna julkalender som vi kör denna fina underbara månad i december. Idag ska vi öppna lucka nummer 21. Här ska du få se. Va? Här ska du få se. Sjöstjärnas jul, om jag får lite dill. Du har valt rätt kod. Till min jävla sill. Åh, jag ska laga vattenläckor, vad kul. Ja, det är som byggare Bob. Det är lite coolare byggare Bob. Okej, jag ska ta korka. Ge mig korkarna. Åh, helvete. Det är inte så lätt med den här musen. Ja. Nej. Och där är en. Ja. Ah, det är så här, det är redan rätt mycket vatten. Ja, jag får ta använda mitt knä här. Knät blir nog bättre. Åh, oh, helvete. Fan. Är du seriös? Ah! Nej! Ah! Nej! Det kommer han. Men nu drunknar han allihop. Nej! Du kan ta den, men du kommer ändå inte ha tätat. Eller kan du dra ner den? Nej. Kanske för stor. Jag blir tvungen att ta Jonas som är smatta här igår. Ja, det är ju för fan en tilläcka. Det är fan fem. Ja, det var en där också. Ja, det är en där ju. Ja. Men jag... Ta den lägsta läckan först, kanske. Oj, jag försökte. Ja, vi börjar om på första nivån. Varför gjorde vi det? Men varför tar du inte den? Jag försöker ju! Var första nivån? Nej, det är andra nivån nu. Nej, det här var första. Det där var första. Var det? Fast jag har ju klarat. Ja, jag vet. Ja, det glitchar så vi fick göra om den. Okej. Nu är det stack. Nej. Nu kommer den. Alltså, det går ju så jävla fort. Ja, vad fan det är det? Det går inte. Alltså, jag får ju inget grej. Med en bra mus kan man ju... Med en bra mus kan man kunna spela spelet. Jag kan prova kulmusen en gång här på min sida. Ja, prova kulmusen en gång. Den passar inte där. För att det är inte nej, rätt. Det är olika storlekar. Du ska sätta de som ligger på rätt ställe redan. Okej, okay, alltså det är storleken. Antar jag. Nu är det fortsätter ju på samma. Det roliga är att en av de här är ju osynlig. Den dyker inte upp. Nej, vad fan händer? Åh, oh, han hinner fan. Ja, och det rinner långsammare. Ja, det gör ju det för varje läcker du lagar. Ja. Mm, det är därför man ska laga den längst ner först. Ja, jo, nu kommer det ju gå så det kommer ju gå så jävla bra nu. Ja, kör bara. Alltså, helvete! Den är ju stående. Ja, oh, shit, nu har jag kört. Jaha! Ja. Ah, jag fattar. Den som är stående. Okej, det var ju en liten hjälp. Försök en gång till. Stående. Alltså, den längst bort till höger där. Upp. Ja, fast du tar helt fel ordning. Ja, men ska jag göra det? Du ska ta den... Varsågod. Gör det om du är så jävla bra. Tror vår kanal kommer upplösas efter den här kanalen. Ja. Vi försöker väl igen. Käften, det ska. Men alltså, kolla, musen. Jag tar musbeken och drar den. Gör så här. Ja, det var därför jag ville byta mus. Den här musen är sämre än... Ja, byt till kulmusen och prova. Den är ju värre än Hitler, den jävla musen. Alltså, okej. Okay. Nu ska vi se här. Den. Och sen har vi ju den där, då. Och sen är det... Jag bara försöker. Ja. Den. Ja. Tagga. Det var mycket lättare. Oh shit, holy shit. Okej, ja, vi kör kul. Varför tog vi inte ens kul? Varför tog... För jag tyckte den var svår att ha på soffan och knät. Ja, okej. Okay. Ja, nu kör vi. Jag lyckades. Jag är fan bäst. Ja, jajamän. Du suger. Du klarar ju för fan inte andra nivån utan Jonathan. I know. Det var Luca 21, syns imorgon, ha det så bra, hej då. Hej då. Ja.